Nu är våren här, äntligen. Så idag så ska vi ta och vårröja i växthuset. Vi ska även ta och kolla till våran vinranka, se om den har klarat vintern. För det brukar bli lite dött och grenarna torkar in och sånt efter vintern. Och vi ska ta bort gamla löv. Egentligen ska man inte ta och beskära den nu, för att saven har runnit till och då kan den liksom, man kan säga, förblöda då. Vi ska gå in och titta hur den ser ut. Och så kommer jag visa dig hur du ska beskära om du behöver göra det. Lite senare i videon så kommer jag att visa hur allting blev här i växthuset, för det kommer bli så himla gött att sitta där när jag har längtat hela vintern. Så nu tar vi och startar. Här har vi våran vinranka och den är, vad kan den vara, 4-5 år gammal tror jag den är. Och jag brukar ju beskära tillbaka den varje år i början på året. Ja, i januari ungefär brukar jag göra det. I år missade jag det. Det är så himla klantigt. Men i alla fall så tänkte jag i alla fall visa hur man skär egentligen. Jag kommer inte beskära min ranka. Men jag kommer att visa dig på en liten närbild här hur du kan beskära den när det är dags. Och vi kommer även att rensa bort allt gammalt löv här. Och beskära en vinranka, det gör du ju helst på senhösten, vintern, början på vintern, alltså i december, januari. Och det är ju den kraftiga beskärningen du gör. Och sen så tar du beskärning en gång till i juni, juli, augusti där. Någon gång kan du ta beskärning en gång till just för att klippa till den lite så att den inte blir så tät, så att dina klasar får ljus. Så att de blir söta och fina. Nu ramlar jag nästan. Jag tänkte jag skulle ta och visa dig det. När jag skulle börja rensa alla blad från min vinranka på insidan, så insåg jag att den har faktiskt letat sig ut genom växthustaket på utsidan här. Och jag vill ju faktiskt inte att den ska göra det. Så att jag kan ju ta och visa dig på den här hur du ska beskära. Och har du en vinranka på utsidan så kan du beskära den nu i slutet på mars. Men om du har den på insidan i växthuset, då ska du göra det i december, januari. Om du beskär den för sent på våren så kan saven ha börjat att rinna till och komma upp i växten, och då kan den blöda väldigt mycket. Och jag ser att den blöder nu för att här har jag beskurit ett snitt för att den var så himla lång. Hur som helst så vill jag inte ha den här ute, så jag kommer att klippa av den här uppe. Så det får gå som det går med den. Om vi säger att det här är förra årets tillväxt på den här grenen här. Vilket egentligen är, men den har stuckit alldeles för långt. Men om vi säger att det här är längst ut på grenen, så brukar jag beskära den. Man räknar 3 knoppar in från spetsen här ute. 1, 2, 3. Så då klipper jag av den precis ovanför. Så ni kan se knoppen här. Så, nu har jag klippt av den. Och då brukar jag göra det på alla grenarna som är i växthuset. Jag tyckte jag skulle visa nu vad som händer om man beskär sin vinranka när saven har runnit till. Då blir det så här. Ni kan se. Då har det börjat att rinna till sav här. Det ser ut som vatten som rinner. Och det är ju inte bra, för det kan ju skada din vinranka. Men jag behöver ta bort den här grenen. Så att nu gör jag så här. Så ni ser, det kommer som en stor droppe här. Som en stor regndroppe som kommer. Det är ju inte bra. Man måste göra det här. Jag kommer beskära den ända in här, för jag vill inte ha den på utsidan. Så. Och det är det enda jag kommer faktiskt beskära på min vinranka nu. Sen får jag faktiskt vänta till sommaren. Och vill jag göra en hårdare beskärning så får jag vänta till hösten eller vintern som kommer nu. Tyvärr. Men det är så det får vara när man är lite glömsk. Så nu fortsätter vi. Nu när jag tittar på min vinranka så inser jag att det är faktiskt många av grejerna som är helt snustorrat. Och då kommer jag klippa in dem till strax innan där jag ser att det är liv. Alltså jag kommer inte klippa i det som lever. För jag vill inte att den ska blöda. Så det kommer jag ta och göra nu. Och så är det ibland, tyvärr. Nu tar vi fortsätter med våran städning. Jag tänkte jag ville visa mina ligusteristicklingar som jag har vinterförvarat här inne. Och som ni kan se så är det väldigt fina rötter på dem. De har alltså sökt sig ner till jorden i min bädd här. Och det är nästan på allihopa det har blivit så.
Så det är jätteroligt. Och hur gör jag då när jag tar och vinterförvarar mina växter så här? Jag kände lite stress över att jag inte hann plantera alla mina växter. Så jag tog och grävde ner dem här inne, och jag grävde ner dem ungefär hit i bädden. Och sen har jag liksom lagt jord runt om här. Så att det blir som att den blir planterad, men liksom ändå inte. Så jag kan ta upp den nu på våren och plantera ut den. Nu dock så är inte de här sticklingarna riktigt färdiga än. De ska stå i alla fall till hösten kanske. Men alla andra växter som jag har i bädden här har också blivit exakt samma sak. Så det är väldigt smart sätt. Om du har ett växthus med en bädd så här, så kan du ta och sätta i dina växter som du inte har hunnit att plantera på hösten. Du kan ta och gräva ner dem här, så kan du ta och plantera dem nu på våren igen. Så har du lite kul att syssla med det också. Här har jag gjort likadant med 2 rosor, 2 fairy-rosor. Jag fick dem av min pappa. Han skulle inte ha dem längre, så jag tog tillvara på dem. De kan jag ha någonstans i min trädgård. Så att jag har planterat ner dem i bädden här precis på samma sätt som jag skulle plantera ut dem i rabatten. Och ni ser, de skjuter jättemycket nya skott här. Så det fungerar alldeles utmärkt. Så nu ska jag ta och beskära den lite grann också. De här rosorna är tanken att jag ska ta och plantera ut i trädgården här ute någonstans. Så att det är ju egentligen bara vinterförvaring. Som ni kan se här, det är en del växter som jag har vinterförvarat. Lite olika sticklingar, det är ju buxbom och så är det lite annat smått och gott här. Så man ska ta och gå igenom, se vad som har klarat sig och vad som inte har klarat sig. För det har ju inte allt gjort, men det mesta har klarat sig. Så det är jättekul att se. Så nu fortsätter vi våran lilla vårstädning här inne i växthuset. Titta Sanna ut! Alltså, det blev lite knas när jag städade växthuset. Dörren råkade blåsa upp så rutan gick sönder. Vi får ta och fixa en ny ruta helt enkelt. Men nu tänkte jag att vi ska visa hur slutresultatet blev i växthuset. Det blev mycket ljusare och finare och helt underbart att sitta här i, tänkte vi nu när det börjar bli lite vår. Som ni kan se här så är det målat och fint, städat och allting. Så här brukar jag och Mikael sitta på kvällarna på somrarna och det är helt underbart. Och mina vintersådder här i godislådan har jag fått flytta in här lite nu när de börjat växa upp lite. Jag tänkte jag ska ha dem här inne och ha koll på dem. Och vinrankan har klarat sig jättefint. Trots att jag beskar den lite grann på utsidan så har den inte förblött. Ni kan se att det har kommit jättefina knoppar här som är på väg att slå ut. Så att det kommer att bli vindruvor i år också. Det är härligt och färdigt med växthuset nu. Så nu kan jag ta våren och komma. Det är lite kyligt än så länge. Men vi kan sitta på kvällarna, jag och Mikael, vi har en värmare här inne. Vi har lite varsin drink i handen. Och gillar ni den här videon? Jag lovar ni kommer gilla den här videon. Så ta och titta på den nästa gång. Får ni ha en fortsatt fin dag. Hej då!